Med det, kära vänner, så har jag bara några sista tack att rikta. Och jag vill verkligen rikta ett stort och mycket, mycket varmt tack från mig och från alla oss på Riksantikvarieämbetet till alla er som vi har samarbetat med inom ramen för det här uppdraget. Ett extra stort tack Marie Östblom, Bergslagssatsningen Kultur och Turism. Vi har haft ett mycket, mycket bra samarbete under den här tiden och blivit mycket väl mottagna i det. Jag vill också tacka mitt gäng faktiskt på Riksantikvarieämbetet med Lena i spetsen, med personer som jag har sett på scen, med personer som ni skymtar i bakgrunden. Agneta Gardinger inte minst, som ligger bakom mycket av det kommunikativa här. Om ni tycker att de har gjort ett hyfsat jobb får ni gärna ge dem en liten applåd. Så. Och till sist, ett stort tack till alla som har medverkat på scen. Ett stort tack till alla er för att ni kom hit. Jag tänker att det vi har gjort idag, det är på något vis att bidra till att bygga en sorts väv. Det är många aktörer, det är komplext. Samverkan är centralt. Det är inte lätt, det tar tid. Men det finns en vinst att hämta där borta. Och det är att om man bygger den där väven på rätt sätt med många trådar, då blir den väldigt, väldigt stark och hållbar. Den håller ihop landet. Den håller ihop oss som människor. Och det är väl det jag hoppas att ni och vi och alla kan ta med oss härifrån. Att vi kan gå ut härifrån och känna någon sorts inspiration. Kanske också lite, ha fått med oss lite ny kunskap, lite nya tankar och idéer kring hur vi bygger en hållbar väv tillsammans. Tack ska ni ha.